Vår spelare är ju jättebra som den är, men jag ser en viss potential till förbättring. Och istället för att ha en spelare som bara kan spela upp en film, så tänkte jag att vi skulle ta och göra den här lite bättre genom att koppla in några knappar, och så kan man trycka på knapparna och få olika videor uppspelade. För att fixa detta så tar vi och beger oss till tidslinjen och skapar ett nytt lager som vi kan kalla för knappar. I det här lagret så vill jag nu här uppe vid TV-apparaten dra in lite knappar, och sen så ska vi då kunna trycka på knapparna och spela upp olika filmer. För att fixa detta så tar vi och drar in lite buttons. Fyra stycken buttons kommer vi att behöva. Så vi drar in fyra stycken buttons. Kan lägga dem lite så där. Markera våra fyra knappar och aligna dem lite grann. Vi kan trycka på Distribute Vertical Center, och sedan så kan vi aligna dem så att de ligger rakt och fint så där. Så, nu har vi då några knappar, och jag tänker mig att man ska kunna trycka på de här olika knapparna för att få en video uppspelad. Första knappen till exempel, om vi beger oss till Properties, kan flytta lite på spelaren så vi ser båda sakerna här. Första knappen ska kunna spela upp en film med Grotesco. Så vi ger den namnet Grotesco, eller label Grotesco i alla fall. Och sen så behöver vi kalla den här för någonting. BTN Grotesco. Någonting som gör att vi kan referera till den sen. Nästa knapp, där tänker jag mig att vi ska kunna spela upp Galenskaparna. Så vi kallar den för Galenskaparna och ger den instansnamnet BTN Galenskaparna. Nästa knapp, då känner jag mig sugen på lite Nile City. Så vi kallar den för Nile City och ger den ett instansnamn BTN Nile City. Sista knappen får bli till Björn Gustafsson, så B Gustafsson får det vara på den där, och vi ger den instansnamnet BTN Gustafsson. Så det här, nu har vi då fixat i ordning knapparna, och det vi ska göra nu är att kolla så att vår kod stämmer överens med det här. Nu ska vi bege oss till vårt actions-lager och titta på det som vi behöver ändra i vårt actionscript här för att möjliggöra uppspelandet av några olika filmer. Vi skapade ju som sagt några buttons. Vi skapade fyra stycken knappar. Så det första jag vill göra är att skapa mig eventhanterare för de här. De hette allihopa BTN någonting, och jag vill lägga på en event listener på dessa, och eventen som jag väntar på är en mouse event, och den ska då anropa någon funktion som ska spela upp någonting, play någonting. Kan snabba upp processen genom att kopiera det här, och så fyller vi i helt enkelt BTN Grotesco. Vi hade BTN, vad var det sen, Galenskaparna. Tredje knappen hade vi Nile City på. Sen sista knappen var det Björn Gustafsson. Max 2S i Gustafsson. Så där, funktionerna ska då göra någonting som vi kan kalla de här för Play Grotesco. Play Galenskaparna. Någonting som gör att jag kommer ihåg vad knappen går till är ett bra namn på en knapp. Så där, nu har vi gjort då eventhanterare för de här knapparna. Så nu ska vi ta och fixa i ordning funktionerna som ska lösa det där också. Och alla funktionerna kommer att ha naturligtvis ett likartat utseende. De kommer att heta play någonting, och de kommer att få in en event av typen mouse event.
ingen av dessa funktionerna ska returnera någonting, så datatypen void passar bra där. Och det som vi då ska göra i funktionen när vi trycker på en låt, ja, det är ju det att vi ska spela upp en film. Om vi tittar på hur koden ser ut än så länge, så sker ju uppspelningen av en film genom att funktionen playerLoaded startar igång och laddar in content, laddar en viss video med ett visst ID och sen sätter igång att spela videon. Vi ska inte riktigt göra på det sättet. Vi ska ju ha en vilken video som ska spelas upp. Det beror sig ju på vilken knapp som trycks in, och beroende på vilken knapp man trycker in så kommer olika event listeners att reagera på det här. Så det vi behöver är någon form av variabel som laddar in vilken video som ska spelas upp. Vi kan väl säga att vi tar och skapar oss en variabel som vi kallar för just the video. Och den här är en sträng, och vi kan börja med att säga att den här strängen ska innehålla ett blankt värde, det vill säga 0. Därefter, så det som var då specifikt för den här playerLoaded-funktionen är ju att själva uppspelningen, så att säga, det är ju den här raden som bestämmer det. MyPlayer.loadVideoByID. Det jag vill göra är ju naturligtvis att jag vill låta funktionerna som jag ska skriva, de här playgalenskaperna och så vidare, det är de som ska göra det. Så det vi tar och gör är att vi tar och lyfter ut det där ur playerLoaded-funktionen och klistrar in det. Där har vi. Vi tar och klipper ur det funktionen och klistrar in det här. På det sättet så kan då videon spelas upp, men vi vill ju göra det här lite mer generiskt än sådär. Så vi vill ju spela upp en viss video här. Så det vi vill göra är ju att hämta in en viss videofil att spela upp här. Vi tar och kopierar den där funktionen, för den här ska vi ju naturligtvis använda i 4 stycken exempel, en för varje knapp. Vi börjar med att döpa om funktionerna till det de borde heta. Play Grotesco, Play Galenskaparna, Play Nile City och där är vi Play Nile City och slutligen Play Gustavsson. Kopierar vi en bonusfunktion som vi kan sudda bort också. Så där, det som nu ska hända är att vi ska ha YouTube-videos matchande en Grotesco, en Galenskaparna, en Nile City och en Björn Gustavsson video. Så jag tar och ger mig ut på internet och hittar lite sköna klipp med dessa, och så kommer jag åter strax. Så där, då har jag varit ute på nätet och hittat några passande videos här och kopierat in de här video-ID:et här, för det som vår API säger är ju att den vill ha ett video-ID, det vill säga de här 11 tecknarna då som YouTube använder sig av. Jag ser här nu också att eventen som vi ska lyssna på är ju mouseevent.click också, så vi tar väl och fyller i mouseevent.click. Det är nackdelen med att Ctrl-C, Ctrl-V programmera, för det vill gärna bli fel på många ställen när man gör ett misstag. Sista grejen vi ska ordna till är att den här videon inte ska spelas upp direkt vi kommer till sidan. Så där. Om vi nu sparar och tittar på det här så borde det fungera bra. Och det vi har ändrat är helt enkelt det att när knapparna blir tryckta, när någon av knapparna blir tryckta, så reagerar dessa event listeners, och event listeners anropar en viss funktion, och funktionen ser då till att ladda in en viss film och spela upp den där, och allt sker naturligtvis i vår container. Så där, klart värt att provköra.
Vi kommer till sidan och inget spelas, men vi har våra knappar här borta om vi trycker på till exempel Galenskaparna-knappen. Så laddas Galenskaparna-filmen in och spelas upp i vår mediaspelare. Kan du trycka på Nail City-knappen och rabadab fyller hela rummet för mig här. Så på det sättet då så kan vi då koppla knappar till YouTubes API:er för att spela upp filmer som ligger på deras sida. Och det var det jag ville gå igenom just nu.